Det är dags att lära känna Dove Cameron lite bättre. OMG! Exakt! Hon är tjejen som är dubbelt så grym i Liv och Maddie. Och nu spelar Maleficents dotter i årets största Disney Channel-film, Disney's Descendants. Och hon har en hälsning till oss. I just wanted to give a shout out to all my lovely Nordic fans. Thank you for supporting me in my series and films. It really means the world. And I have some pretty cool things coming up on the channel this year, so keep watching. Vi lovar, Dab. Vad sägs om några snabba frågor? Babush! Let's do this. Vad är din favoritfärg? My favorite color is either white or baby blue. Har du något smeknamn? My nickname is Dovey. Och en kanske lite ledande fråga. Vilken är din favorit Disney-skurk? Maleficent, obviously. What am I gonna say? I'm the daughter of Maleficent. Vi gissade nästan det. Några avslutande ord av? Sing it loud! Ja, tänkte väl det.